come again. Hej och välkommen till Wake. Idag gör vi ett samarbete med Volkswagen-gruppen för att visa att man kan köpa en begagnad bil med precis samma trygghet som en ny genom Das Welt Auto-programmet. Häng med så ska ni få se. Alla bilar är högst 5 år gamla och har gått max 12 000 mil. Och eftersom de är noggrant kontrollerade och genomgångna så ingår alltid 12 månaders garanti på köpet. Utan milbegränsning. Det är lika omfattande som en nybilsgaranti. Återförsäljare finns över hela landet. I sökfunktionen så kan man filtrera på märke, modell, pris och mycket annat. Söka bland tusentals bilar. Och när man har hittat en bil som man vill provköra, då är det bara att kontakta återförsäljaren. Varje bil kontrolleras noggrant av Das Welt Autos tekniker så att den är i bästa möjliga skick invändigt, utvändigt och under huven. Bilen måste vara godkänd på 122 punkter för att bli Das Welt Auto-certifierad. Förutom den tekniska genomgången så får varje bil en in- och utvändig professionell finish innan den når bilhallen. Det betyder att man får en begagnad bil med ny bilkänsla. Åh, vad gott! Precis som när du köper en ny bil så kan du välja att betala din bil på en gång. Eller så kan du dela upp betalningarna till riktigt förmånliga villkor. Och få en enkel kontroll över dina kostnader med ett serviceavtal. Då servas din bil hos en auktoriserad återförsäljare av specialutbildade mekaniker. Ja men vad fan. Om din bil skulle bli akut okörbar får du hjälp på plats dygnet om 365 dagar om året. Mobilitetsgarantin innebär att du aldrig blir stående. Förutsättningen är att din bil har servats på en auktoriserad verkstad. Du har såklart möjlighet att ge din bil en egen stil genom att beställa en mängd olika tillbehör som barnstol, lasthållare eller ett par lättmetallfälgar. Du som kund ska bli nöjd med ditt köp. Inom 10 dagar efter att du har fått din begagnade bil har du därför möjlighet att byta till en annan bil i återförsäljarens begagnat lager. Vill du byta in din bil i samband med att du köper en begagnad bil genom Das Welt Auto så går det naturligtvis utmärkt. De testar och värderar din bil och ger dig ett rättvist erbjudande. Das Welt Autos säljkår vidareutbildas kontinuerligt för att du som kund ska få bästa möjliga omhändertagande. Tack för att ni har varit med oss här idag. Alla bilar i Das Welt Auto-programmet kan ni hitta på wake.se. Hej då! Come again. But the thing, but the thing, thing.